Hej! Tjena. Hallå där! Tjena, tjena! Vad är du för en? Vad heter jag du? Jag är för en. Jag heter Kim Dahl Karlsson. Kim Dahl Karlsson? Med bokstaven Q i början. Ah, och du är... Hur lång är du? Eller hur gammal är du? Kände du att du verkligen skulle veta hur lång han var? Alltså Kim, det här är, det är första gången för dig som att söka till Idol. Det är första gången jag är med i Idol. Absolut. Jag är nervös, du är nervös. Hon är snygg. Ja, Det tog mig 15 minuter att komma på hur gammal jag är. Jag är 22, kom jag fram till. Ah. Kommer du sjunga en egen låt eller något som du känner igen? Jag kommer att sjunga en låt från Hair. Aquarius. Varför har du valt den? För att det var egentligen en av de första låtarna där jag egentligen fick använda min röst på ett sätt som jag tyckte var kul. Kör på. Yes, varsågod. Tack så mycket. When the moon is in the seventh house and Jupiter aligned with Mars, then peace will guide the planets and love will steer the stars. This is the dawning of the age of Aquarius, age of Aquarius. Aquarius, Aquarius, harmony and understanding, sympathy and trust abounding, no more false adoration, golden living dreams of vision, mystic crystal revelation, and the mind's true liberation, Aquarius, oh, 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 oh. Aquarius! Tack, tack. Jag måste fråga. Jag vill höra nästa höga ton igen. Nästa höga ton igen? Ja, det kommer ju en till högtoner. Du känner verkligen att du vill höra det. Jag vill höra det. Okay. Ta den sista. Ta den höga. Den höga. Den sista höga. Ja. Den är hela uppbyggnaden där, eller? Ja. Du känner att du vill höra hans range, eller är du? Ja, det är precis. Aquarius! Och när du sänkte, det var lite fuskigt. Vadå, sänkte jag den nu? Ja. Aquarius. Är det en till? Aquarius. Ja, det är det. Ska jag höja den lite till? Nej, det är så bra. Det är inte bara. Som sagt, det är första gången jag sitter så här i en jury och jag tar det här på fullast allvar och absolut. Jag vill verkligen höra. Jag tar dig på fullast allvar också. Ja. Tack. Ibland. Gör du det? Du har en jättefin ton. Tack. Men man hör att du inte är tränad. Mm. Och sen lät det mer som i verserna så lät det som du pratade dig fram. Det var inte direkt någon sång. Man märker att du inte har någon sångteknik överhuvudtaget. Mm. Får man säga så? Får man säga elak? Ja, men kör hårt. Kom igen. Nu har du chansen. Jag är nej, men, alltså, det var lite så här rap musikal kanske. Ja. Det var det när du rappar mer än liksom... Men det är klart du har ingen musik till. Jag är förvänlig, eller jag är elak. Nej, du är inte elak. Det var inte riktigt. Det var, vi båda tycker att det inte var riktigt bra. Nej. Det var inte bra. Förlåt. Men du är en snygg kille och säkert asschysst också. Så att, det är säkert annat du kan hitta på än sjunga. Jag ska fortsätta musicera med den andra delen. Det tycker du kan göra. Lite. Det tycker du kan göra. Så kanske vi ses på någon annanstans. Absolut. Ja, det gör vi. Ha det bra. Tack för att du kom. Tack så mycket. Lycka till i livet. Absolut. Okay.